Det är helt omöjligt att inte tycka att den här spindeln är söt. Och det gäller även om man har fobi mot spindlar. Detta är min lilla hoppspindel som heter Hoppsan. Nackdelen med hoppspindlar är att de endast blir 1-2 år gamla, vilket är relativt lite om man jämför med mina fågelspindlar som kan bli över 30 år gamla. Vill du se fler videos på Hoppsan? Tryck på följ.